Stefan Holm har utvecklat sin pojkdröm till en utmanande hobby, nämligen Lego. Så jag älskar ju Lego som barn, som kanske de flesta gör egentligen. Sen blir man en 12-13 år så är det inte coolt längre att bygga Lego, så får man ju sluta någonstans. Sen blev jag vuxen och insåg att jag sket i om det var coolt eller inte. Och insåg att jag tycker att det är kul. Jag brukar säga att jag kan inte skriva dikter eller sjunga eller måla eller sådär va. Men det är någon uttrycksform ändå med Lego. Jag tycker att det är en skön avkoppling också. Och jag gillar det här just att det är så fyrkantigt på något vis. Men man söker ändå och hittar lite rundade former och sådär i det. Så att det passar mig nog bara. Så jag tycker att det är jäkligt kul och avslappnande hobby helt enkelt. Är det en dyr hobby? Man har alltid för lite legobitar kan jag säga. Det är så att hur mycket man köper så vill man alltid ha mer. Det är så att fördelen med det är att man kan ju återanvända allting. Det är inte så att man köper och så bygger man en sak och sen ställer man undan det. Utan man kan ju riva det och bygga nytt. Men det kostar några kronor, det gör det. Men sen har man väl hittat ställen att köpa det på billigare. Man köper ju inte bara färdiga sätt utan man försöker hitta billigt lego också. Berätta lite om lanternan. Ja, jag fick en förfrågan i fjol höst, ett år sedan ungefär, om jag kunde tänka mig att bygga den lanternan då, som byggs uppe på Rudi då. Och det var ju som en kul idé och det såg ut som ett hus som var relativt enkelt att bygga i Lego för att det är ganska raka former och sådär. Det var också då som jag insåg att det var bättre att bilda ett företag i Lego-branschen än att hålla på och göra det privat om man säger så. Det blir enklare både för mig och för beställaren. Så det var en kul utmaning att bygga det och det blir ganska uppseendeväckande när man får se en modell av ett färdigt hus, inte minst för byggföretaget då, som kan visa sina potentiella kunder. Egentligen, det är din lägenhet, det är din balkong, där ska du bo. Va? Och det blev bra, om man får säga det själv. Jag är otroligt nöjd med hur huset blev. Kanske lite vingligt ibland, men det var första större bygget jag gjorde också. Är du med i någon förening? Det finns ju en svensk förening som heter Svebrick. Där är väl de flesta vuxna Lego-intresserade medlemmar. Och även om man inte är jätteaktiv så är det ändå ett bra sätt att få kontakt med folk och få lite idéer på byggen och sådär. Sen följer jag vissa bloggar på nätet som jag tittar på ganska mycket. Men man inspireras väldigt mycket av hur folk bygger. Det finns en del fantastiska byggare både i Sverige och framförallt runt om i världen. Här i Karlstad är vi ett par killar då, Erik som jag har företaget ihop med och Lars som jag har en blogg tillsammans med också. Vi ses ju och käkar lunch då och då och liksom snackar Lego och har idéer och sådär. Men det började just med att vi träffades på en Lego-träff här i Karlstad. En kille som heter Robban som drog ihop alla byggare runt om i stan som var intresserade. Och då slutade vi med att vi tre då kände att men det var kul att göra något tillsammans. Så vi startade den här bloggen ihop. Hållit på ungefär 3 år och dels recenserar vi ganska mycket sätt, nya sätt och sådär. Och dels så lite egna personliga reflektioner om Lego och vårt byggande och lite byggtips här och var. Lars är ju mästare på att hitta nya användningsområden för gamla bitar liksom. Jag och Erik är väl mer traditionella byggare om man säger så då. Men det är kul att ha en blogg och skriva av sig lite ibland och ha lite tankar och idéer och framförallt kolla lite nya sätt och nya bitar sådär vad man kan använda dem till. Det är mest det jag tycker är kul med Lego också, att man har de här bitarna som man har haft i, jag menar, som jag använde som barn för 30 år sedan går jag använda och bygga med idag också. Och man kan alltid hitta något nytt att göra med dem. Mitt eget drömprojekt är att bygga Olympiastadion i Aten. Det var en OS för 10 år sedan. Och tanken var att den skulle vara klar till 10-årsdagen, men det var ju i augusti så det var ju kört. Men det är väl drömprojektet att färdla den i någon sån där fräck skala och fick ut lik verkligheten. Men det verkar ta sin tid.